sånt jävla... Man kommer ur flowet liksom. Läpparna. Nej, det var... Ibland är det då... Är redo. Tryckte in och så man... Shooter ready? Ja. Ja. Lådan full med... Aj! Kuken, ballen och ålderballen. Så det är inte optimalt, men jag brukar ju säga om du hittar någon skärm av. Upp! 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 Up